Cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V4 in i ledningen. Bra start från nummer 2 Lightning Laura, kommer längre ut i banan. Stor favoriten 5 Snabba Cash, mellan nästa 3 Kamanda. Markförlust var det för 1 Masana Mackay. Nummer 3 Kamanda tar ledningen med 5 Snabba Cash på utsidan. När vi strax går ur den första svängen där bakom följer nummer 2 Lightning Lore. Som fjärde hittar vi 4 Vinalt Saga. Sedan finns nummer 6 Digital Motion och allra sist nummer 1 Masana Mackay. 3 Kamanda har behållit ledningen, kommer till 500 meter och passerar på 11,7. Följs i rygg nu av 5 Snabba Cash. Tredje invändigt då för 2 Lightning Lore. Fjärde invändigt 4 Vinalt Saga. Femte invändigt 6 Digital Motion och allra sist nummer 1 Masana Mackay. Samtliga 6 ekipage är uppradade på ett led. Vi har 1300 meter kvar till mål med nummer 3 Kamanda i ledningen följd av 5 Snabba Cash. Sedan följer 2 Lightning Lore som 3a. Strax upp till 1000 meters passeringen. 3 Kamanda kommer till varvet och passerar på kilometertiden 14,9. Går strax ut på slutrundan här i V4 inledningen följd av 5 Snabba Cash. Där bakom 2 Lightning Lore. Sedan följer 4 Vinalt Saga. Ut först i andra spår ner i kön då nummer 6 Digital Motion. Allra sist i fältet 1 Masana Mackay. Strax ut på den sista bortre långsidan med 3 Kamanda i ledningen följd av 5 Snabba Cash. Sedan 2 Lightning Lore. Framåt först i andra spår 6 Digital Motion. Näst sist invändigt 4 Vinalt Saga. Sist i fältet 1 Masana Mackay. 1500 meter, kilometertid 14,6. Nummer 3 Kamanda. Strax in i slutsvängen har nu 500 meter kvar. Där bakom följer 5 Snabba Cash. Fortsatt framåt först i andra spår 6 Digital Motion. Andra utvändigt nu för 4 Vinalt Saga. Tredje invändigt 2 Lightning Lore. Strax ska det avgöras V4 inledningen med nummer 3 Kamanda i ledningen. När vi strax kommer in för upplopp 6 Digital Motion. Fortsatt framåt först till andra spår. Då provar 4 Vinalt Saga i tredje. 5 Snabba Cash går strax ner på open stretch. 150 meter kvar. Grepp mitt i banan för nummer 6 Digital Motion. Här kommer 5 Snabba Cash mycket hastigt invändigt och avgör. 5 Snabba Cash. Resultat lopp 2 V4-1. Här segrade nummer 5 Snabba Cash och Peter Untersteiner. 2 blev nummer 4 Vinalt Saga Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 5-4. Segrande Snabba Cash är uppfödd av Stall Speed Diablo AB tillsammans med Somolison AB. Ägd av Speed Diablo AB med flera. Tränad av Halmstads Peter Untersteiner. Som också satt i sulken och hälsar hela kretsen kring Snabba Cash. Välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Mm.
Vill du ha en twistpåse eller en blomsterbukett? Godis. Godis är gott. Gratulerar. Tackar. Du brukar köra många hästar i jänkarvagn, men inte den här. Nej, han får nog inte plats i den. Plats? Nej, han är ju så grov i aktionen. Är det på bredden eller längden man säger det? Bredden, de är ju lite smalare. Så jag har inte provat det än, jag har inte vågat. Han är lite fladdrig i aktionen. Han sprang ju bra i vanlig vagn också. Ja, han gör det bra när han är fräsch och det är han nu. Är du nöjd med dig själv angående snabba cashen 2015? Nej, man hade ju hoppats. I fjol var jag jättebesviken. Jag trodde han skulle blomma ut som fyraåring. Men det har varit för mycket skavanker. Han har lite grov aktion och det har frestat på hans ben. Men han har mycket tålmodiga ägare och vi har sagt att behöver han pausa så ska han få. Vi ska aldrig stressa, så förhoppningsvis vi har häst i flera år. Och jag tror att han blir en rolig tävlingshäst i ett par år till tack vare han har fått ta det så lugnt. Är du helt förvånad om den går upp i silverdivisionen om 2,5 år? Nej, inte ett dugg, för det har han potential till. Tränar man de där hästarna annorlunda eller kör man likadant och så blir de lite sämre från vila, eller försöker man ändra någonting? Jo, man försöker ändra och hitta rätt på varje häst. Man kan inte träna alla på samma vis, så vi ändrar och grejer och försöker finna oss framåt. Snart är det barfotaförbud. Hur tänker du kring det? Du har ju många hästar och många tävlar med skor och många tävlar utan skor. Ja, jag tycker det är fel förbud, för jag tycker det är tränarens ansvar året om. Ibland kan det vara högst olämpligt att köra barfota mitt på sommaren. Och här om 14 dagar så tror jag Halmstadbanan är lika fin som den är mitt i sommaren. Och även Jägers, för här på västkusten brukar vi ha så milda vintrar. Så jag tycker det är ett helt fel beslut, för att det är tränarens ansvar året om. Kommer du starta mindre hästar eller hur tänker du kring det? Nej. Du kommer starta på som vanligt? Ja. När ska du inte ha semester snart? Det känns som du aldrig åker iväg och solar i 2 veckor eller något. Jo, jag är trött på månaderna nu, så det börjar bli dags. Är det skidor då, eller åker du och solar och badar? Ja, jag ska åka skidor, men det är inte förrän i första veckan i mars. Men det känns att jag behöver nog ha en vecka innan dess. Är det utför eller plant? Ja, jag åker utför. Jag är född i Alperna och där trivs jag. Grattis. Tack. Peter Untersteiner, Snabba Cash vinner lopp 2. Segerflering lopp 2 V4-1. Här kommer nummer 5 Snabba Cash, tränad och körd av Peter Untersteiner.